Senso Detect. Idag saknas objektiva metoder för att ställa psykiatriska diagnoser. Senso Detect har svaret. Behöver man elektroder som vi kommer sätta fast här och sen hörlurar som ljuden kommer att spelas upp genom. Vi spelar upp 15 000 ljudklick genom hörlurar och sen avleder vi all aktivitet som då hjärnan och cellerna i hjärnan alstrar under den här uppspelningen. Och sparar ner all aktivitet på en dator. Vi kan se specifika mönster som med över 90% träffsäkerhet kan identifiera ett hjärnaktivitetsmönster som typiskt för ADHD eller typiskt för schizofreni. Vi kan vidare se för en rad substanser se specifika effekter i hjärnan. Och detta kan ju då användas kliniskt till att matcha i en diagnostisk process till exempel. Man kan använda det som ett sätt att validera farmaka, att se att en medicin faktiskt ger en effekt i hjärnstammen och i hjärnan.